Fantasygenren började omkring 1970. Det vet jag bestämt, för det kom vi fram till i förra avsnittet av den här miniserien. Men vad hände sen? Vi tar en titt i tredje delen av färden mot, eller nu kanske snarare genom, fantasy. Hallå, hallå och välkommen till Fantasykanalen. Idag ska vi ut på sista etappen på vår färd mot fantasy. Vi har ju täckt en ganska lång bit redan, men nu kommer den sista lilla snutten. Men innan ni får se på den så vill jag påminna er om att prenumerera på kanalen och trycka på den lilla ringklockan, så får ni notiser när vi lägger upp nya grejer. Men som sagt, idag ska vi, Stefan här, prata om färden mot fantasy. Och sist så blev ju bokhyllan här bakom alldeles svartvit och dan. Kommer det hända något sånt läskigt? Nej, idag? Nu har jag faktiskt ordnat till här med ordentliga medel så att vi inte längre ska behöva ha någon svartvit bokhylla. Vad skönt! Jag tycker det blev ganska så bra ändå, tycker jag. Ja, det gjorde du bra, ja. Stefan. Ja, tack så mycket. Kan du ge oss en lika bra och detaljerad översikt över sista fantasy-etappen här då? Ja, jag ska försöka det. Vi stannade ju vid 1970 förra gången. Mm. Det har hänt lite grann efter det. Men jag har fötts, till exempel. Kommer du ha med det? Det återstår att se, men det är inte omöjligt. Inte alls omöjligt. Yes. Vad som helst kan hända. Underbart. Så ja, jag sätter igång. Ja, gör det. Okej. Hittills har vi alltså dragit en linje från romantiken, sagor, spökhistorier och liknande decennierna runt 1800 fram till en litterär tradition som kommer i Storbritannien i mitten av 1800-talet och som kulminerar 100 år senare när Tolkien publicerar Ringarnas herre, den som förr hette Sagan om ringen på svenska. Drygt 10 år efter att Ringarnas herre kommer ut i Storbritannien blir den tokpopulär i USA. Och det drar kring 1970 igång en boom där läsare skriker efter mer som liknar Tolkien och förlag börjar ge ut både gamla och nya böcker som någorlunda liknar Ringarnas herre. För första gången ses och marknadsförs sådana böcker som en enda genre som kallas för fantasy. Huh. Men även om vi har hittat början av fantasygenren kring 1970 har vi en bit kvar till det som är nutid när detta spelas in. Så vad hände sen? Jo, det gavs ut en hel massa fantasyböcker. Science fiction hade i princip haft fantastikbanan för sig självt fram till nu. Men störtfloden av fantasy omkring 1970 innebar att den nya genren började gå om. Vissa SF-författare gick också över till att bli fantasyförfattare, i alla fall om vi bara tittar på hur den stora massan av läsare uppfattade dem. Ett exempel är Ursula K. Le Guin som tidigare hade skrivit Planetary Romances, alltså spännande äventyr på exotiska planeter, men som 1968 kom ut med A Wizard of Earthsea, första boken om övärlden. Andra skapar science fiction-världar som var väldigt svåra att skilja från fantasy-världar. Och sådana böcker marknadsfördes också som fantasy, för nu var det det som sålde. Ett exempel där är Roger Zelazny med Chronicles of Amber. Ett annat är Anne McCaffrey med Pörnböckerna. Och trots att den konservative professor Tolkien hade lagt grunden till genren kom nu också ett genombrott i att skildra genus och sexuell orientering på ett sätt som bröt mot normen. Till exempel i novellsamlingarna The Adventures of Alex av Joanna Russ och Tales of Neverion av Samuel R. Delaney. Där har vi förresten ytterligare 2 science fiction-författare som prövade på att skriva fantasy. Några år in på 70-talet hände något annat som skulle få stor betydelse för bilden av fantasy, både bland fantasyläsare och utomstående. 1974 skapade Gary Gygax och Dave Arneson det första fantasy-rollspelet och överhuvudtaget det första rollspelet med Dungeons and Dragons. Det fanns många influenser till spelet. Jack Vance och Paul Anderson är 2 författare som brukar nämnas. Men Gygax och Arneson ville även använda ingredienser från Ringarnas herre. Tolkien själv hade avlidit året innan, 1973. Men hans efterlevande var mycket tydliga med att professorns skapelser absolut inte fick användas i Dungeons and Dragons. Många tolkienistiska saker fick därför andra namn i spelet. Det blev Halfling istället för Hobbit, Balor istället för Balrog och så vidare.
Det gällde att antingen hitta Tolkiens källa och använda den, eller att ändra namnet så mycket att familjen Tolkien inte kunde stämma. När Dungeons & Dragons gjorde succé bidrog det till att göra Tolkiens idéer mer generiska, mer till allmängods, och det skulle underlätta skrivandet av de många böcker med generisk fantasy som tryckts sedan den tiden. Men det var inte som om författare behövde hjälp för att skriva Tolkien-kopior. Det var i själva verket en väg att gå när nya fantasyförfattare skulle hantera det gigantiska inflytandet från Ringarnas herre. Som den amerikanske litteraturvetaren Michael Drout har påpekat var det här inflytandet ett problem. För det är inte det lättaste att skriva någonting nytt när fantasy, särskilt de första åren, definierades av förlagen som någonting som liknar Tolkien. Under 60- och 70-talen och även senare ser vi hur vissa författare löser problemet genom att ta detta till sig och mer eller mindre imitera Ringarnas herre. Skolexemplet är Terry Brooks och hans quest-fantasy Sword of Shannara från 1977, en nästan perfekt kopia av Ringarnas herre. Småfolk som inte känner till den stora världen dras med på äventyr av en mystisk magiker och hamnar i lag med dvärgar och alver i kampen mot en mörk härskare med svartklädda tjänare. Låter det bekant? Brooks har nu uttryckt det som att han inspirerades av Tolkien men plockade bort poesin, utvikningarna och språken i Ringarnas herre för att istället skriva en bladvändare. Och fair enough, det finns en del originella idéer hos Brooks, och ju längre han skriver desto mindre tolkienistisk blir han. När det här spelas in 2022 har han skrivit i 45 år och fått ur sig 40 romaner, om jag har räknat rätt. Men Sword of Shannara var inte den enda boksuccé 1977. Samma år kom Lord Foul's Bane av Stephen Donaldson. Den visar ett annat sätt att hantera detta att Tolkien var så gigantisk. Man behövde inte imitera. Man kunde reagera mot Oxford-professorn och hans idéer. Och här följer jag fortfarande Michael Drouts analys. Lord Foul's Bane har stora likheter med Ringarnas herre i intrig, miljö och bikaraktärer. Här har vi ännu en mörk härskare, Lord Foul, som vill åt hjältens magiska ring. Vi har resor som leder fram till ett klimax i en stor vulkan. Men vi har också en extremt icke-tolkienistisk hjälte, den moderna amerikanen Thomas Covenant, som lider av spetälska och som hamnar i den desto mer tolkienistiska fantasyvärlden The Land. Covenant är en modernistisk antihjälte fylld av självhat och självtvivel och vägrar blankt att tro på hela fantasyvärlden och sin egen roll som hjälte. Men det här låter författaren Donaldson utforska teman kring skada och läkedom på ett helt annat sätt än Tolkien. Tolkiens värld innehåller ju perfektion, till exempel i alvriket Lothlórien, som ännu inte har skadats av ondskan. Och Donaldson verkar protestera mot att det inte finns någon plats i den perfektionen för någon som är, eller åtminstone ser sig själv som oren, som den spetälske Covenant. Då krävs det läkedom. Och där Tolkien ser ett yttre, externt hot som bara kan lösas genom yttre gudomlig intervention, skriver Donaldson om Covenants egen svaghet i kropp och sinne, ett internt hot som kräver en egen intern förmåga att läka. Sen fanns det givetvis de som varken reagerade eller imiterade, utan skapade något nytt och eget. Vi har till exempel redan pratat om Ursula Le Guin och hennes böcker om övärlden, Earthsea i original. Och andra exempel... Oj, nej men, vad roligt, ett PM från produktionsledningen. Ska vi se... Kära Stefan, nu har du bränt halva avsnittet på 70-talet. Vi är av den bestämda uppfattningen att det kommer fler årtionden. Agera! Med hotfulla hälsningar, produktionsledningen. Ja, vi får väl gå vidare då. Framgången för Sword of Shannara och Lord Foul's Bane med uppföljare där i slutet av 70-talet såg till att quest fantasy i många volymer dominerade 80-talet. Det skulle vara quests, alltså den sorts ödesmättade uppdrag för att rädda världen eller något som vi inte har något bra ord för på svenska. Det skulle vara förmodern miljö, helst medeltida, någon sorts moralisk ordning i äventyret och mer eller mindre lyckade försök att använda ett gammaldags eller högtravande språk. Det hela slutade vanligen med att den skadade fantasyvärlden helades och att den skadade magin antingen återställdes eller förlorades.
Som ni hör så låter det fortfarande väldigt mycket som Ringarnas herre. Belgarion-serien av David Eddings är kanske det mest konventionella exemplet på det här. Men så har vi till exempel serien Memory, Sorrow and Thorn av Ted Williams och ja, det kom massor. Det fanns även andra sorters fantasy. Sword and Sorcery, som vi såg när vi passerade 30-talet i förra avsnittet, var fortfarande igång på 80-talet. Men subgenren levde i skuggan av quest-fantasyn och hade blivit mer sofistikerad, självreflexiv. Exempel där inkluderar Glenn Cooks The Black Company från 1984, David Gemmells Drenai-böcker som började med Legend, också 1984. Och här kom även Terry Pratchett som 1983 drog igång sina böcker om skivvärlden med The Color of Magic, där han driver med just Sword and Sorcery. Skivvärlden skulle snart gå vidare till andra inspirationskällor och det skulle bli 41 böcker fram till Pratchetts död 2015. En annan nyhet på 80-talet var mer litterär fantasy. Kanske för att magisk realism nu började sprida sig från Sydamerika med böcker som 100 år av ensamhet av Garcia Marquez, Andarnas hus av Allende och så vidare. Och där uppmuntrade fantasyförfattare att också börja skriva mer komplicerat och mångtydigt. Det gjorde till exempel John Crowley 1981 i boken Little Big som handlar om en amerikansk familj och deras kontakter med älvorna, kanske. Och det gjorde Margaret Lindholm, som börjat skriva under pseudonymen Megan Lindholm på grund av att en av hennes första redaktörer fattat fel. Hon kom 1986 ut med Wizard of the Pigeons, en bok om fattigdom och mental ohälsa, och om en hemlös trollkarl i Seattle. Här passade det förresten bra att säga någonting om fantasyfilmer, för sådana hade funnits sedan stumfilmernas tid i början av 1900-talet, men de var ganska få. Fram till just 80-talet. Då kom det klassiker som Highlander från 1986, The Princess Bride från 1987 och en hel mängd andra. Varför dröjde det 80 år? 70-talets fantasyboom på litteratursidan kan ha skapat ett större intresse än tidigare. Eller också är det bara jag som är för fokuserad på litteraturen. En viktig del var i alla fall att tekniken kring specialeffekter gick framåt. Och att megasuccéer för effekttunga filmer i slutet av 70-talet, Star Wars, Close Encounters of the Third Kind och andra, fick studior att ge specialeffekterna stor budget på 80-talet. Det blev helt enkelt lättare än tidigare att göra snygga drakar, snygg magi och andra effekter på vita duken. Det blev lättare att göra bra fantasyfilm. Sådana filmer skulle explodera på allvar på 90-talet och vid samma tid kommer det liknande explosioner för fantasy-tv, fantasy-spel och annat som vi inte kommer lägga mer tid på här eftersom kaffet redan börjar sina. Men där fick vi ju en snygg övergång till 90-talet när vi nu går tillbaka till böckernas värld. På 90-talet blev fantasy-litteraturen mer mångfacetterad med flera nya subgenrer. Ett exempel var dark fantasy som blandar fantasy och skräck, ofta i 1800- eller 1900-tals miljöer och med fokus på någon ikonisk karaktär som vampyren eller varulven. Idén var oftast inte att något okänt och skrämmande gjorde intrång i människornas värld, utan att det övernaturliga var känt och kanske redan hade någon överenskommelse med människorna. I dark fantasy hittar vi också tropen med privatdeckaren som löser fall i en värld fullproppad med det övernaturliga. Mest framgångsrika där blev kanske Anita Blake-böckerna av Laurel K. Hamilton. 28 romaner har kommit ut när det här spelas in. Kritikern Ross Kevaney har för övrigt påpekat att i dagens genrelandskap är klassiska Dracula från 1897 mycket mer dark fantasy än skräck. Att skriva moderna sagor eller berättelser som på andra sätt ligger nära sagan, blev också stort på 90-talet. Ett exempel som fortfarande finns i bokhandlarna är Neil Gaimans Stardust från 1998. Och så har vi urban fantasy som knappast var nytt, men fantasy som på något sätt utspelar sig i en modern värld fick ändå mer uppmärksamhet av både författare och läsare under 90-talet. Vi har redan ett helt avsnitt om urban fantasy på den här kanalen, så jag ska inte ta upp mer tid med det här. Sword and Sorcery åkte däremot på en nedgångsperiod det här årtiondet, men var inte oroliga. Subgenren skulle komma tillbaka i ny form efter millennieskiftet.
Barn- och ungdomsfantasy såg två jätteframgångar under 90-talet. Philip Pullman med His Dark Materials-trilogin med början 1995 och J.K. Rowling med böckerna om Harry Potter med början 1997. På medeltidsfantasyfronten hade Margaret Lindholm som nyss pratade om stora framgångar under sin nya pseudonym Robin Hobb med serier som Farseer och Liveship Traders-trilogierna. Den största medeltidsfantasyn var dock Robert Jordans The Wheel of Time med början 1990, Terry Goodkinds The Sword of Truth med början 1994 och George R.R. Martins The Song of Ice and Fire med början 1996. Det är möjligt att de gjorde någon sorts tv-serie av den, men efter säsong 8 försöker vi alla glömma. Och detta att jag kan stå här och driva med en nutida serie som Game of Thrones visar att vi har kommit så nära nutid att det är svårt att fortsätta prata historia. Vi är fortfarande så nära millennieskiftet idag att det är svårt att urskilja vilka trender och annat som gällde. Så vi får ta och ser man på ytterligare ett PM. Kära Stefan. Nu har du gått igenom flera hundra år av litteraturhistoria och förutom några fransoser i början har du bara pratat om Storbritannien och USA. Har det inte funnits fantasy i andra länder? Hur är det med Sverige? Va? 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 Och det är en bra fråga. Vi hade visserligen mycket riktigt bara två länder med i tidslinjen från början. Hur skulle det se ut ifall vi tittade på alla länder? Jo, jag skulle behöva göra research i 10 år. Kommer inte hända. Men vi kanske ändå kan ta ett litet steg bakåt och se ifall vi kan få ett lite vidare perspektiv. Kaffet har tagit slut ännu en gång. Men jag ska ta en ny kopp, fundera lite och så ser vi om vi kan återkomma till det här i ett annat avsnitt. Tills dess så får du hemskt gärna gilla det här avsnittet, kanske dela det med någon. Känner du för att prenumerera på den här kanalen blir vi jätteglada. Och så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt.